Anders Svedlund, tränare Västerås J20. Förlust idag mot HV71 med 2-0. Hur summerar du matchen? Ja, den är väl ungefär som den igår. HV kommer ut och är heta i början. Och vi är lite avvaktande i vissa situationer. Men på något vis så kommer vi in i matchen också. Och jag tycker vi skakar om dem ganska rejält. Tyvärr så räcker det inte hela vägen fram. De är lite starkare än vad vi är och vinner på grund av det, tycker jag. Det blir ju nu då förlust i åttondelsfinalen. Och vad händer nu med Västerås? Ja, vad händer? Vi tränar nästa vecka också. Och sen får vi väl sikta på nästa år och börja träna hårdare så vi blir lika starka som HV. Du kom ju upp till J20 inför den här säsongen. Du var ju två säsonger tidigare i J18. Vad skulle du säga så här med lite distans till, eller vad man kan kalla det, ett par minuter efter slutsignal, är den största skillnaden mellan J18 och J20? Nej, men det är ju tempot och det är väl allting är väl naturligtvis bättre i J20. Det är ju, några säger att det är den tredje bästa serien i Sverige, så att det är bra spelare och allting är rejälare i 20, så är det ju. Kanon, då tackar jag så mycket och säger tack för den här säsongen. Tack själv.